Det här är till alla stackars missförstådda djur. Det är till dig, Jullan. Det är till Brunte. Det är till Karo. Det är till Måns och Missan, Rosa och alla ni andra. Jag ser ofta fruktansvärda anklagelser mot djur. Speciellt hundar. Jag ser till exempel några av mina Facebookvänner visar upp bilder på sönderslitna soffor sönderslitna soptunnor och allting och sen en liten hund mitt i alltihopa och en grym, fruktansvärd, orättvis anklagelse att det skulle vara hunden utan vittnen eller någonting. Jag såg en bild på Jullan, den stackars lilla oskyldiga hästen, som hade tagit sig en liten promenad i stallet en dag. Och hon fick fruktansvärda anklagelser kastade på sig. Därför har jag, dante Ulva, startat en advokatfirma för alla dessa djur. Så att känner du dig oskyldigt anklagad? Det var inte alls du som, som slet sönder soptunnan liksom. Det var inte alls du som släpade ut eh, kuddar och liksom slet dem i stycken och öst ut alla skumgummi och allt. Det var inte du. Känner du dig oskyldigt anklagad? Så ta kontakt med Tant Ylvas advokatbyrå. Jag kommer att hjälpa dig att skipa rättvisa. För det är aldrig djurens fel. Jag står på er sida. Så var inte rädd Jullan. Var inte rädd Brunte, Karo, Missan, Flora, Karo, Rambo, Albin, Bea, Sigbrit, Nicke, Molly, Diana. Var inte rädda. Jag står på er sida och jag kommer att strida för er rättighet här i världen. Så att ni liksom slipper dessa fruktansvärda oskyldiga anklagelser. Fruktansvärda anklagelser mot er. Jag vet att du är oskyldig. Tveka inte att ta kontakt med mig. Kostnad en kexchoklad och den kan ni swisha.